Det har alltså blivit dags för starten av Walk of Pain 2018. Det har kommit 27 stycken löpare som kommer starta den här marschen. De ser ut att få en fin dag. Här går de då förbi de knappt 20 deltagarna som är kvar i Walk of Pain 2018. De har varit ute nu i 9,5 timme. Hur känns det för dig då? Alldeles utmärkt. Hur känns benen? Ja, ganska bra faktiskt. Vad satsar du på för tid? 24 till att börja med. 24 timmar? Ja. Hur känns det här då? Jag har mått bättre. Du har mått bättre? Vad satsar du på då för tid? 10 kanske. 10 timmar? Ja. Det är bra. Hur har värmen varit? Ja, ganska bra. Jag har inte varit så beroende eller stött av värme faktiskt. Det är inte rädd med att jag är cool. Härligt. Jag är fötter. Ja, det blir första Walk of Pain på över 24 timmar. Jajamän! Det är 8 rekord. Ja. Några andra kan bita i nästa år. 8. 24 timmar! Vi tar 24 nu! Japp! Ja, håll koll på sekunderna. Yes. Har vi länge till fortet då? 24 sekunder. Lite stund kanske. 5, 4, 3, 2, 1, 0, 2. Ja. Bra jobbat. Bra jobbat. Hur känns det? Topp! Bra jobbat! Det ser ut som att ha gått i senapsgas. Ja. Ja. Ja, grymt jobbat! Det här betyder att Walk of Pain 2018 är över. Ja. Nice.